Hallå, välkommen till dagens Senatoravärden, Pavel Tedesco. Här är titulära Pavel Tedesco. Här har vi Albino Per. Här är Peter. Där är mitt rum. Här är Percy. Albino Pasi. Petri. Penti från Finland. Och Patrik. Och Pontus Rasmusson. Och Petter. Och Pauli från Finland. Och så Pio. Men det var allt för jag denna video, så vi ses i nästa rundtur. Hej då!